Dennis, tillbaka med fotbollsskor på. Ja, jävligt skönt. Det var länge sedan. Hur känns det? Det känns otroligt skönt att få spela lite fotboll igen. Istället för att vara i det där gymmet. Ja, jag har lagt på mig några kilo muskler sen. Nej, det är bara få in fotbollsfysen nu. Så ska det nog bra. Vad tror du om dina chanser att spela redan nu i höst? Jag får väl hoppas, vi får se nu hur det går när jag kommer tillbaka. Hur kroppen reagerar liksom och svarar. Men som det känns nu känner jag mig pigg, så mitt mål är att gå tillbaka till några omgångar när de har kvar liksom. Mm. Och konkurrenssituationen då, när man har varit borta så här länge, känner du press över den eller hur ser du på det? Det är samma som alltid. Man måste vara bäst för att starta och man måste vara tillräckligt bra för att få inhopp liksom. Det är ingen som har främst där. Och att missa en landslagssamling, det kanske har varit flera att missa nu här? Ja, det är en som har varit nu, men sen, ja, det är liksom, det är ingenting jag känner stress av, utan nu är fokus att komma tillbaka här och kunna spela fotboll här 100%. Första gången sedan jag slutade i augusti 17, så att det är första träningen jag kollar på faktiskt. Och hur tycker du att det såg ut? Nej, såg bra ut. Såg samlat ut och det jag tror då blir A-laget såg väldigt, väldigt pikt ut, så att ser bra ut inför lördag. Mm. Det har ju pratats mycket om dig här nu, att du ska sluta på Simor och sådär. Och våra supportrar tycker att det borde finnas plats för dig i det här teamet. Vad tror du? Nej, det tror jag inte. Utan Axel har full koll på de här grejerna och jag gjorde 5 år här, det var jättekul. Men nej, jag tror att det är bra som det är. Kolla dem där. Ja, de där. De slänger lite gliringar hela tiden. Herregud. Allt i vänster. Ja. Jag är så jävla besviken på. Du orkar inte mer än så här. Nej. Jag ser ju hur Honke jobbar. Då jobbar jag 300%. Bra. Är du rädd för den där tacklingen eller? Ja. Så är du rädd att du blir tacklingen? Vad det är det då gick? Till mamma och pappa. Skönt. Jimmy stjärna. Ja, det ska vi ha. Jake, du var iväg med U21 och fick göra debut där, spela 30 minuter. Ja. Det blev ju tyvärr förlust, men vad säger du om hela den upplevelsen? Nej, men det var en väldigt rolig upplevelse. Det är en annan slags aura runt liksom, tränarstaben och spelarna när det är tävlingsmatcher och det får enkelt spela roll. Själva matchen i sig, det var en bra match. Irland var väldigt starka, men jag tycker vi skulle kunna spela lite bättre. Men tyvärr är det så här, vissa matcher och vissa matcher funkar inte så, tyvärr. Det är väldigt många duktiga spelare som är med där. Är det stor skillnad på hur man tränar här kontra där? Ja, nu var det inte sådana här jättetuffa pass, men liksom det är väl några som är väldigt bra individuellt. Sen så tycker jag inte det skiljer sig jättemycket från allsvenskan här. Har du några spelare där som du har blivit lite extra tajt med? Ja, Nils Fröling, Svante Ingelsson, Jens Kajuste. Var spelare som jag hängde mycket med där nere nu. Så det är de man skapar bäst band med, så att säga. Men det kommer bli en rolig match. Väldigt spelsugen att bara få köra. Så det kommer bli väldigt kul både för mig och för laget. Det kommer vara en bra match. Axel så åt dig att ta lite lugnt med skotten. Ja. Vad tror du han menar med det? Nej, man vill väl inte ens slita ut mig. Det är väl 2 dagar kvar till matchen och jag spelade match för 2 dagar sedan. Även om det bara var 30 minuter så var det en högintensiv match med mycket bollbyten och så. Så förmodligen det han har i åtanke. Nej, men det är ju alltid så när man byter tränare att det tar, man får en bra effekt direkt. Tyvärr för ÖSK så mötte de ju Helsingborg när Henke precis hade kommit in. Förlorade man här med 1-0. Och det blir lite så här annat, man trycker på kanske 3-4 grejer och kommer in med någon ny form av energi med glädje och sådana saker, gör ju att det är en väldigt tuff match för Örebro just för den skullen. Sen ändå tycker jag att det känns som att ÖSK har en stigande form, så att jag tror att de kommer vinna ändå, men det kommer bli en tuff match. ÖSKs säsong i övrigt då, vad säger du om den? Om du inte hade haft så mycket skada på våren så hade du var det närmare de här 7 lagarna, men det är ändå jobbigt med
så som det har blivit allsvenskan i år och som ekonomin liksom har börjat styrt allsvenskan, så man kan inte förvänta sig så mycket, mycket mer än vad ÖSK har gjort, tycker jag. Många matcher som har liksom varit väldigt bra i och några matcher som har varit lite sämre i, som det är över en säsong. Så slutar man åtta, så tycker jag att det är väldigt bra. Jag tror liksom att det är ett bra steg, man håller på att föryngra, man har fått in lite unga spelare, Jack Larsson och så vidare. Så att de är på rätt spår, absolut. Så att jag tycker att det är en bra säsong. Hur sugen är du på att komma tillbaka till fotbollen? Jag vet inte riktigt. Alltså jag sa väl någon gång att i början på september ska jag ta ett beslut vad jag vill göra, och har väl gjort mig mer eller mindre tillgänglig nu med massa intervjuer och sådana här saker för att de ska veta att jag finns där. Men sen vad det blir, om det blir någonting och vad det skulle bli, det liksom står i stjärnorna sådär. Men att man kan väl säga att det börjar röra på sig de sista dagarna i alla fall. Sen får vi se vad det blir. Mm. Ser vi dig här på plats på lördag? Tyvärr inte. Jag har en föreläsning och sa att jag måste göra det mellan 2 och 3. Jag skulle kolla på matchen här klockan 4, men tack vare hockeyn eller vad det är som man ändrat till 1:30, så att jag är tyvärr körd. Så att jag får prata fort så att jag hinner se avslutningen. What are you doing? I'm trying to open this door and shit. There it is. It's gonna feel good. Look forward to it. We had a relaxing weekend, it was a weekend off, so we're back in work mode and we've had a good couple of days and I look forward to it. It's going to be another game and another home game and put on the show. What did you do on your free time? I visited Stockholm, so I went and saw Stockholm, new city, never been before. What do you think? Nice, enjoyed it very much and found a couple of places to eat. And met some new people, so that was fun. Ja, Mattias, massa studenter som skulle lägga straffar här. Ja, extra krydda i vardagen. Vet du vad det handlar om egentligen? Det handlar om nollning på deras universitet. Så där har de en utmaning om att komma in på Bern och slå en straff på en av mig eller Oscar. Okej, okay. Känner du press nu att du måste ta dem här? Jag känner ingen press alls faktiskt. Vi får se om man slänger sig. Nej då, men det blir kul. Vi får se till att ta några. Det har ju varit min uppgift i år, ta straffar. Jag frågade Matte om han var lite nervös inför det här och att han känner press att ta straffarna. Oerhört, oerhört press. Kommer ju allt. Det var bra, fick vi lite biljetter också. Perfekt, lite nya fans, alla nya studenter. Ja, jag hoppas på 8, men det är, jag tror mer på kanske hälften, tyvärr. Ja, tyvärr, ja. Men vi får kämpa för att få hit alla mer. Ja. Det är väl oss det beror på, antar jag. Ändå 2 raka nu, så vi går för 3D. Det känns bra, tycker jag. Bra gå på träningarna och jag tycker det är en bra känsla i gruppen överlag, så att det är bara att köra. Ja, men det var lite blandat. Direkt efter matchen så hade vi någon match mot AFC, hade vi någon dag med återhämtning. Vi hade ett gäng som försvann iväg på landslag och tyvärr i samband med AFC-matchen så fick vi ju några spelare med skadekänningar. Så första veckan var vi faktiskt en lite mindre grupp. Vilket det finns fördelar med, för vi kunde jobba lite mer på detaljer, men vi hade svårt att jobba med helhet. Vi tog en ledig helg. Vi mötte Lillon däremellan och sen stod vi en ledig helg. Och sen så nu måndag, tisdag, torsdag, fredag så har det varit en större grupp som har kunnat träna egentligen för varje dag. Så att nu har vi jobbat mer med helhet. Så att, ja, men det känns bra. Det känns som vi är väl förberedda. Jag är väldigt nöjd med framförallt med träningen igår, tycker jag var riktigt bra. Det var skönt att kunna få det kvittot. Du pratade lite om skadorna. Vad kan vi säga om de spelarna som inte är tillgängliga? Nej, men vi kommer vara 20 man i truppen till imorgon. De som inte är tillgängliga är ju... Sen tidigare Dennis Mortensson och Fabio. Tyvärr så har Kevin Wright kommit till på den listan. Känning i ett lår som man fick egentligen i mitten på förra veckan. Så att samtidigt så är Broberg, Lorentzon och Almebäck tillbaka i, eller kvar i truppen.
Så att någon negativ men en hel del positiva saker ändå. Du pratade om några spelare som var iväg på landslag och så här. Har du hunnit sett någonting av deras matcher? Ja, men lite klipp. Albin var ju på bänken i första matchen och sen så spelade ju majoriteten av andra matchen mot Italien. Vilket ju är såklart en fantastisk erfarenhet att få möta så pass starkt motstånd. Tycker jag gjorde en bra match av det jag såg. U21 som Jake var med såg jag andra halvlek. De hade det väl tyngre som lag. Jake fick 30 minuter där och gjorde väl vad han kunde utifrån att det var en ganska så tuff match för Sverige. Sen har vi några som har varit med ungdomslandslagen och sen Simon med Syrien då det inte var så mycket matcher. Så de har jag inte sett riktigt lika mycket. Sundsvall kommer med en ny tränare, Tony Gustafsson. Vad tror du blir viktigt för oss att tänka på? Man kan väl säga att när lag byter tränare under säsong så 9 gånger av 10 så brukar det ju ske för att laget har haft det ganska så tufft. Man vill få till en förändring. Vi sprang på det i somras när vi mötte Helsingborg när Henke Larsson tog över. Han byggde väl vidare på mycket av det som PO hade gjort tidigare och tog mycket hjälp av sina assisterande. Hur Tony kommer välja att göra det återstår väl att se. Lite kortare tid kvar av säsongen. Kanske lite mer ambition att i alla fall förändra några delar i spelet. Vad de väljer att förändra är ju svårt att sia om. Jag tycker vi har gjort den scoutingen som vi har kunnat. Men det blir en balans för mig, för oss att ge information som vi tror. Kontra information som vi faktiskt vet eller ingen information alls. Så därför har vi lagt mycket fokus på, som vi visserligen alltid gör, men lite extra fokus på delar i våra spel som vi behöver påminna om. Det kan också vara viktigt nu när det är 2 veckor mellan matcher och spelare som är iväg och spelat i andra spelmodeller och med andra principer. Så att det passade in ganska så bra. Så att jag tror vi kommer få förvänta oss att, om vi inte pratar så mycket taktiskt med ett Sundsvall där det finns många spelare som vill visa för den nya tränaren att de är hungriga och ska spela. Och ofta kortsiktigt så brukar ju lag få någon form av effekt. Det är väl den långsiktiga effekten som är mer tveksam vid tränarbyten. Axén var på plats igår. Hur kul var det att se honom igen? Det är väl alltid roligt att träffa gamla kollegor. Jag hade chansen när jag var i Helsingborg så träffade vi PO. Alec, i och med att han bor i stan så det är klart vi har sprungit på varandra och pratat men mer eller mindre frekvent. Vi hade en ganska så lång tid här i ÖSK mellan 2013 och vad blir det, 2017 va? Som var bra, så det är alltid kul att träffa gamla kompisar. Mm. Jag hörde hur ni skrattade och... Ja, men det är så. Har man jobbat så nära som vi har gjort under så lång tid så kommer man snabbt in i det modet och vi vet båda två hur vi funkar. Så att det var roligt.